Då ska jag beräkna längden som markeras med XR och enheten är centimeter. här. Och Jag ser att den här vinkeln, 48 grader, är mot den sidan. Och Sedan så står det faktiskt hur lång den här sidan är också. Den är 52. Annars blir den svår att lösa. Och Den längsta sidan är alltid motstående den största vinkeln. Och Den här vinkeln är 90 grader. så Det här är den längsta sidan. Så Det här är Hypotenusan så det betyder att det här är den ena katheten och det där är den andra kateten. Och Då kan jag använda mig av Tangens. Och Tangens 48 grader är detsamma som motstående kathet dividerat med närliggande katet. Så här har jag då x delat med 52. Jag tar och multiplicerar med 52 på båda sidor så får jag att 52 multiplicerat med Tangens 48 grader är lika med x, så x är ungefär lika med och så får jag räkna ut vad det där är 52. Tangens 48 ser att det står degrees där trycker på execute och så får jag 57,7 avrundar till hela centimeter så får jag 58. Så svar sidan är 58 centimeter lång